Skogsfredag nummer 126, 12 augusti 2022. Finväder, 26 grader. Eller vad säger du, Torbjörn? Nej, där har du fel. Det är bara 10, det gör jag. Ja, det var mer än en lovlig skillnad. Då är du inte på hemmaplan, ja, med andra ord. Nej, det är två tidszoner, så klockan är 2 timmar mindre här där jag står. Nej, men jag står faktiskt under en staty här av en viking som heter Ingolfur, som en gång grundade de första bosättningarna i Reykjavik. Så jag är faktiskt i Reykjavik. Det är min försenade 60-årspresent till mig själv, det här, att få åka till Island. Ja, visst. Kul. Ja, så det går att podda på långdistans har vi ju testat nu då. Ja, herregud. Men i den digitala åldern så är inget omöjligt nästan, hade du på att säga, va? Nej. Ja, det skulle vara elpriset då, för det. Vi får väl försöka hålla den här podden till en kvart. Resten har vi inte vi och våra lyssnare rå med snart, va? Nej, det beror på vart man köpt sin el då, men jag kan tänka mig, det är ju faktiskt någonting som är slående här på Island, för Island är ju ett, bortsett från trafiken än så länge, så är det ett fossilfritt samhälle och har varit under lång tid. Man genererar sin el med hjälp av värme från underjorden eller ånga från underjorden. Ja. Så driver generatorer och man genererar värme till samhälle och städer här med kraftvärme från underjorden. Det är gratis, det bara lägger rör. Ja. Jo, men det är ju fuskigt, är det ju. De får ju inte vara med och tävla i den här sporten, vet du. Nej, energiproblemet här är ju snarare att det är lite för mycket, så rätt vad det är så smäller det då. Ja. Just nu är det faktiskt ett pågående vulkanutbrott, inte så långt från Reykjavik här. Där det sprutar lava ur backen och det föregicks av över 10 000 små jordbävningar något innan det sprack då. Så det är ju lite så risky att bo här, men folk har ju bott här länge. Det bor ungefär lika mycket folk på Island som det är skogsägare i Sverige. 330 000. Ja. Det är ju ett litet land. Se det. Ja. Då får en lite perspektiv, ja. Ja, nej, det är klart, det är det väl. Men de har det väl bra, kan jag tänka mig. Speciellt då det här med den jordvärmen som finns. Den är ju snudd på unik, måste den vara på jorden. Ja, det är inte så många länder som har så mycket. I alla fall, jag tror Island hör väl till de som har allra mest sån här termisk öppen energi som är synlig och tillgänglig på det viset. Det finns ju varma källor lite här och var i världen, men här finns det ju väldigt mycket och väl utspritt. Ja. Det är annars annars är det väl på ställen som inte behöver värme också, tyvärr. Kanske. Ja, men Island behöver ju värme. Så det behövs här. Den är ju perfekt. De behöver värme, så att på det sättet är det ju väldigt bra då. Ja. Men vi är här med min fru och vi var ute och åktes igår, var vi uppe i det geyserområdet. Man blir ju fascinerad att se hur det sprutar kokande vatten i backen liksom. Det är häftigt. Sen tänker jag att det vattnet som rinner från det här området, det är inte många industrier som har kommit undan med de utsläppna kanske, men det går ju inte att göra något åt. Nej, det är ju inte mänsklig generering på det. Så det är ju lite svårt att göra någonting åt det då. Ja. Så därför... Nej, men sen är man ju lite miljöskadad. Så man tittar ju efter skogen. Man åker runt här då. Ja. Och det växer ju här. Alltså Island har ju varit i stort sett avskogat. Det har tydligen funnits rätt mycket skog. Och med skog så är det kanske inte högresta furuskogar vi pratar om. Utan det är framförallt att det har varit täckt med björkskog. Mestadels, men det har funnits asp och en del andra träslag också. Men i och med att de har ett extremt hög djurhållning med får, så är det ju nedbetat. Och här när marken blir nedbetad så är det väldigt lätt att det blir jorderosion. Och då växer ingenting sen när man ser sådana områden. Man åker upp och in på inlandet här, hur det är, liksom grus och sten. Det är lite ökenkänsla. Ja, det är liksom det dör i bäcken. Ja. Och det liknar väldigt mycket det du och jag åkte i Norge över Jotunheimen när vi åkte över Valdresflyga, tror jag det heter, när man kommer upp på ganska hög höjd och det växer väldigt lite. Det är väldigt kort sommar liksom. Ja. Och det är lite så ser det ut när man kommer på inlandet. Men rätt vad det är så kommer man till en dalgång och där är det ensilagebalar och får och hästar. Och hästar är hur mycket som helst. Ja, de har till och med en egen sort, va? Och skog. Ja,
De har nog bara en sort här, tror jag. Jag tror inte de tar in något annat. Okej. Okay. Jag tror att hästexport ifrån Island är en ganska stor näring av Islands hästar. Ja. Avel, hästavel. Ja, det kan jag tänka. Men, nej, men sen ser man att det planteras skog då. Det är väl, skogen är ju inte liksom jämnt utbredd överallt, utan det är ju lite här och lite där i skogsområdet man lyckas få upp då. Och Island har ju hållit på länge med olika skogsprogram och försökt att liksom etablera skog och har lärt sig vilka arter och provenienser som funkar. Ja. Och växer i det här klimatet och de här förutsättningarna. Ja. Och det är väl lite som med turisterna, att det är amerikaner som går mest. Nordamerikanska träslag, för det är inte... Jaha. Ja, europeiska, ja, ja. Eller sibirisk lärk använder de faktiskt här. Men annars är det ju sitkagran och kontortatall om de planterar barrträd. Men den som växer allra häftigast, som man ser som sticker ut överallt, det är ju en poppel, en jättepoppel. Jag tittar lite på den heter Populus trichocarpa heter den, och det är ju en som kommer från västra Nordamerika och växer ända upp mot Alaska. Och när man ser liksom en sån här dvärgbjörk eller fjällbjörksnår ungefär med knotig björk, och rätt vad det sticker det upp liksom en 10 meter hög poppel rakt upp, och det är som en spikrak. Ja. Det är liksom... Den trivs där helt enkelt. Så den växer, ja, den trivs jättebra. Den klarar att växa med extremt kalla förutsättningar tydligen och växer bra. Den växer snabbt på höjden. Ja. Så det är ingen som vet här hur hög den kan bli. Och annars är faktiskt högsta trädet på Island är 28 meter idag. Det tror man inte riktigt heller. Med sitkagran. Nej, det kan man inte tro om man har sett bilder därifrån. Det är väl mest typ fjällbjörkskänsla man får då. Ja, precis. Men nej, men jag tittade igår, men jag gick och kikade på ett sitkabestånd som jag träffade en kille från som jobbar på stadsskogsbruket. Skogur.is för den som är intresserad av att läsa mer. Ja. Einar Oskarsson, så han visar mig lite grann och berättar mer om det isländska skogsbruket då. Och han visar mig ett område som var planterat i slutet på 50-talet. Skiftet mellan 50-60-tal, så att det är väl, ja, det är väl ungefär som mig då, 60 plus. Ja. Och det var mycket virke på hektar i den sitka skogen då. Så då, det växer, och de planterar någonstans mellan 5 och 6 miljoner plantor per år. Okej. Okay. Vilket är väl då ett par tusen hektar som föryngras och planteras på skog varje år. Ja. Och idag finns det 40 000 hektar med, om man skulle kalla för plantarskog eller planterad skog då. Och det finns ungefär 140 000 eller 150 000 hektar med kallar för naturlig björkskog. Så att det blir skog här också, och de har en begynnande skogsindustri eller träindustri, om man ska kalla det. Så fortfarande väldigt småskalig, men som tar vara på det som växer då. Ja. Jo, nej, men sen, det kommer ju växa troligtvis mer och mer. Det kan man ju tolka lite som man vill. Man kan bli rädd eller man kan tycka att det är häftigt. Men med klimatomställningen så sägs det ju att det kommer växa mer och mer troligtvis norröver. Jag läste någon artikel nu faktiskt om att det var forskare uppe i, kan det vara Grönland eller någonting? Där det alltså har blivit sån klimatomställning så de ser självföryngring av träd nu. Och de hade förväntat sig att det skulle först bli om 100 år. Men det är alltså redan nu. Det har aldrig växt träd där någon gång. Eller jo, det kanske har gjort. Långt tillbaka. Men gå tillbaka till Hedenhös då, så har det tydligen inte gjort det. Så det är klart att det händer saker. Nej, men det är ju... Ja, det händer saker, och det märks nog väldigt mycket i fjällvärlden och i områden som här då, som ligger på gränsen mot den växtligas möjlighet på något vis då. Ja. Sen är det klart att klimatförändringen kommer inte bli Islands undergång om det blir på grader varmare här, så kommer det liksom, det som händer är väl att de här stora glaciärerna smälter av i större takt, och det kanske är negativt för inte bara Island utan för omvärlden. Ja, dum fråga, men Island har glaciärer också, eller? Ja, de har ju Europas största glaciär, Vatnajökull. Om man räknar bort Grönland då, så har de en jättestor glaciär här. Och vi såg faktiskt en glaciär igår, vi var rätt högt uppe här. Men om du pratar med en dansk så får du inte räkna bort Grönland, eller?
Nej, nej, precis. Och förhållningssättet till danskar är ju inte alltid genom positivt här heller. Det är väl ingen fara idag, men i äldre tider så var det nog ganska ansträngt. Så att, mycket man inte vet om Island, men Island hörde ju till, var ju ett danskt förmyndarskap i princip, i alla fall uttrycket politiskt, ända fram till andra världskriget. Och under andra världskriget så ockuperades inom citationstecken Island med islänningars goda minne av de allierade, alltså Storbritannien och USA. Okay. När Danmark var upptagna med att vara ockuperad av Tyskland. Ja. Och utifrån det så blev man självständigare, och Nordamerika, USA framförallt, fick en stor militärbas. Där vi, vad säger du, om man gått bland flytande hangarfartyg, det är väl ungefär vad det här är också ute i Nordatlanten då. Ja. Och hörde jag något som jag inte har hört förut, att under 1700-talet så hade de sjörövarband från Nordafrika som var på framförallt öarna runt Island och röva folk som de sålde som slavar söderut. Ja, ja. Och det är något som jag aldrig har hört förut. Det är jag lite, tror jag har hört det faktiskt. Det är väl lite... Ja, snack om. Det är väl lite... svinhuggor igen kan man säga till vikingarna, för det var sånt de höll på med. Ja, ja. Jo, men precis. Visst är det så. Ja, så att det är mycket som har hänt. Ja. Nej, men om man tittar på skogen så är det, alltså det kommer att växa skog här. De har ju områden idag som ligger någonstans mellan 5 och ända upp till 20 kubikmeter per hektar och år i löpande tillväxt när det kommer igång. Så att, ja. Det blir nog en del. Ja, ja, visst, visst. Jag tror jag hamnade på fel ställe idag här på hemmaplan. Jag stod och tittade. Nu tror jag att mikrofonen är vänd emot, så jag tror inte det syns. Men det var, jag tror att en ekorre som var riktigt förbannad. Jag kan vara för nära. Okay. Han sprang i tallbarken och slog med labbarna. Klampa in i lite revir. Antagligen. Ja, ja, men det... Jag försöker få kort på det. Sånt är ju häftigt. Ja. Det gör det. Ja. Ja. Nej, men en annan sak som jag också reflekterar över, man tittar nu, det är klart att Island är ett väldigt, det är dyrt. Det är en dyr destination för en svensk med dålig valuta, och dyrt generellt för de som bor där också, tror jag. Men man tittar på drivmedelpriserna, och det samma såg vi när vi var i Norge, att man tror ju liksom att, jag vet inte, vi har åkt till Norge tidigare och tänkt att man måste skynda med tanke. Eller jag väntar med tanke så jag kom till Norge, för det är så dyrt i Sverige med drivmedel. Ja. När man läser på Skogsforum så är det ju utlösa priser på drivmedel, och det har man, tycker man själv också när man tanke. Men i Norge var det ju dyrare, och här är det ju också, här ligger dieselet, och här är faktiskt diesel lite billigare, men bensin ligger på 25 kronor liter. Man räknar om det svenska kronor, och diesel något billigare. Ja. Så att det är ju inte, och här har de ju inte liksom, det är ju det enda som de har koppling till omvärlden, för el och värmen producerar de själva då. Och elpriserna här ligger enligt vad jag såg tidigare, har legat lite under EU-snitt, så att det har ju varit dyrare än i Sverige säkert då, men frågan är ju om det har följt med priserna upp i omvärlden. De är ju inte connectade med någon kabel till Europa, så att de behöver ju inte om inte de vill. Nej, precis. Ja, nej, elpriserna, det lär nog bli en fråga för hösten, det skulle jag tro. Där har vi ju en tråd på Skogsforum som går het. Det är nästan så säkringen går. Men, det är ett het ämne, helt klart. Ja, verkligen. Jag tycker det är ganska intressant. En fråga med många bottnar i, faktiskt. Men tydligen så är det så att vi är Europas största exportör av el. Under den här perioden. Under juli månad, ja, tror jag. Såg sådana uppgifter igår att vi hade gått förbi Frankrike som elexportör i Europa. Ja, så det är väl den fria marknaden som talar i sig, på gott och ont. Det är både gungor och karuseller. Ja, och det är väl exporten ger väl import av prisnivå. Det är väl det som är. Samtidigt är det liksom svårt att stänga gränser för elströmmen också, misstänker jag. Det är inte så det är uppbyggt riktigt samhället idag. Nej, men frågan är väldigt intressant och samtidigt komplex. Så det gäller att ha lite tunga i rätt mun när man diskuterar den. Fast vi uppmuntrar att fortsätta gärna med det, för det är väldigt intressant.
Och ja. Ja, det kommer ju i valrörelsen kommer det ju också utspel nu då som har med elpris och annat att göra med olika lösningar som är mer eller mindre genomtänkta. Ja, ja men absolut. Ja, och där blir det också det väldigt intressant. Det svider ju skinnet i plånböckerna här. Ja, ja, ja men visst är det så. Jag tror jag skrev det på Skogsforum också att det blir ju, jag tror inte jag skrev som så, men det känns ju nästan som en käftsmäll att titta på politiken idag just för att det är liksom det kan vara diametralt det som yttervänstern sa för 10 år sedan kan ytterhögern säga idag och det yttervänstern ja, säger idag säger yttervänstern och ytterhögern säger samma sak ibland ja också. Ja visst, men är det inte konstigt? Jag tycker det är jättemärkligt alltså. Fast det är väl kanske att man inte har fått hänga om det om frågan. Så det är, men intressant är det. Definitivt. Ja, men jag tror att det blir ju intressant att följa valrörelsen även om man kanske inte kommer uppskatta nivån på allt som händer. Men det är nog skrivet i stjärnorna vad utfallet av det här blir. Ja. Men energifrågan kan nog bli en ganska viktig fråga om partierna vill ta i den och det vill de nog för att det är väl sen tror jag att det kommer ju vara väldigt begränsade möjligheter att göra någonting snabbt för någon. Ja, nej, men så är det ju. Så risken är att man liksom riskerar att ha lovat för mycket om man har gett sig på elprisdiskussioner till exempel. Ja, jo, absolut. Annars en annan spännande sak som jag drog igång en tråd igår som jag tycker är värd och om ni tycker om att diskutera eller bara läsa som vi inte har diskuterat så mycket på Skogsforum tidigare, men det är ju reduktionsplikten. Alltså, ja, då får du berätta vad reduktionsplikten är, vad det betyder. Ja, men det är ju en lag faktiskt, som jag tror kom 2018, där de Sverige kräver att leverantörer av bensin och diesel måste blanda in vissa procent av bio. Nej, kanske var fel ord. Men jo, biodiesel och förnybar bensin i bensinen. Ja, etanol är det i bensinen, inte det? Jo, typ. Och det där är ganska intressant, för det är exakt samma sak där nu tycker jag som blir med elpriserna. Att man får se, man får verkligen läsa två gånger, för det händer också väldigt mycket. Det kan det finnas de som har varit för reduktionsplikt som helt plötsligt är emot. Och så kan det finnas de som har alltid varit emot som säger att ja, men det är nog... Och beroende på vem du frågar. Och sen så har du skogsindustrierna och Svebio som gråter biodiesel så fort det börjar prata om att reduktionsplikten ska tas bort. Det tycker jag också är ganska intressant. Men det är klart, det är inte så konstigt egentligen, för de tjänar ju pengar på reduktionsplikten. Alla pratar för sin sjuka precis. Så är det ju. Definitivt. Men jag tycker att det är väldigt intressant. Och frågan är ju, det finns ju kritiker till reduktionsplikten, de har väl funnits från första början. Och det tycker jag också är intressant att ta upp och diskutera. Det är ju det här med om reduktionsplikten som företeelse, om den hämmar den, vad ska man säga, som motståndarna säger, den riktiga utvecklingen med elektrifieringen. Omställningen. Ja. Att vi, att politikerna har liksom, vad ska man säga, gör konstgjord andning på bensin- och dieselmarknaden. En marknad som ska dö sotdöden ändå, säger vissa då. Ja. Och att det är lika bra att liksom ta... Nej, det kan man ju fundera på. Och det är ju frågan är liksom om man kanske skulle ha begränsat reduktionsplikten till bränsle för sånt som är svårare att ställa om, typ fartyg och flygplan till exempel kanske då. Ja. Och inte haft bilar. Det kan ju vara ett alternativ, men det är alltså energifrågor. Det är svåra frågor och de kommer ju... De har ju skapat också mycket intressanta glidningar, för att idag finns ju en stor vurm för planekonomi inom ganska långt ut till höger i samhället. Alltså det är det vi hittar vurmen för planekonomi och på vänstersidan. Där man vill reglera sånt som marknaden tidigare har gjort då. Ja. Och där man varit väldigt tydlig med att marknaden ska reglera olika saker och man vill ha marknadsstyrt, så vill man helt plötsligt gå in och reglera och sätta pristak på el och man vill göra allt möjligt liksom. Och då pratar vi planekonomi, för då
Och det är ju så att det finns ju inga gratis lunch, utan gör man det så måste de pengarna tas någon annanstans ifrån då. Ja, oftast är det ju så. Oftast är det så. Och de kan ju tas från en annan budgetpost, men de kan ju också tas från framtiden, att man ändrar upplåningstakt och annat också givetvis. Men det är liksom, det är verkligen nya tider i politiken när man ser liksom det här klassiska höger-vänsterskaran har ju, ja, den ser ju inte ut som den har gjort. Nej. I olika frågor, och speciellt inte energifrågor, kan man ju säga. Det ser ut som ett garnnystan med, som en kattunge har gått på i 5 minuter ungefär. Ja, nej, men det är ganska, det är väldigt intressant. Och en annan fråga som faktiskt kom upp i den här tråden som vi kan ta och länka till för de som är intresserade. Det är ju just det här, vad tror vi och kommer hända med slutprodukterna från skogen i framtiden? Ja. Och det är också fruktansvärt intressant, för då är det just det här med att tar du biodiesel eller tallolja då, som kommer främst från våra massabruk idag, så är det ju en, ja, så kallad... Det är tänkt att komma, det är ju ingen hög produktionstakt. Tallolja finns det ju idag produktion, men alltså mer flytande bränslen och sånt som ligger i pipen planerat, det är ju inte riktigt fullföljt idag. Nej, men det är ju vad industrin kallar för sidoströmmar, alltså att de gör det på en höft när de ändå gör papper. Men det är ganska intressant, för man får nog lyfta ett hack upp över det, sidoströmmar eller inte. Det är liksom, vart kommer vi att hamna? Och då, det som är en väldigt lågt hängande frukt om man tittar på som en konkurrent till massaved till sulfatbruken, det är ju faktiskt träskivor som jag pratar väldigt mycket om, men det är ju även isolering. Ja. Så jag hittade en gammal, jag gjorde en artikel på i skogen för, jag tror det har varit i våras, jag tittade på ett föredrag av Paul Brennan och skrev en artikel om det sen, för enligt han så kommer det ju bara inom EU att finnas behov för att renovera 190 miljoner hus innan 2050. Ja. Och med tanke på energikrisen så kommer troligtvis väldigt många av dem även långt ner i Europa tilläggsisoleras. Och ja, då är inte stenull vad han sa det allra sämsta, och glasull något kanske en lite bättre, men fortfarande väldigt dåligt ur ett klimatperspektiv. Ja. Och då kommer ju det här med isoleringsmaterial från skogen, träullaktigt, lösull, som kanske blir en grej. Baserat. Ja, det kanske blir en grej. Jo, men det finns ju, alltså det här med sidoströmmarna är ju hälften av massaveden. Man stoppar in ett massabruk så blir ju hälften av massaveden sidoströmmar. Och vi har pratat om det förut, tror jag, och det finns uppgifter ifrån, jag tror det är SLU som har tagit framåt Naturvårdsverkets LULUCFs rapportering, där de redovisar vad det blir av den svenska skogen, och då är det 45% av all avverkad skog blir det de kallar för restprodukter, och det är ju bark och lut och lignin och allt sånt här som i princip förbränns direkt då, och spån givetvis då, som används till kanske förbränning. Mm. Så att det är ju väldigt stor, det är 20% som blir utav avverkning som blir trävaror eller byggprodukter inklusive skivmaterial. Ja. Och drygt 30% blir cellulosaprodukter. Så det är ju väldigt mycket som går bort i processerna som man skulle kunna ta vara på. Så att jag håller med dig, jag tror att man måste lyfta blicken lite grann där och se vad man kan göra. Nu är vi, det är massabrukarna igen. Ja, nej, men oaktat så känns det ju lite som att riskanalysen skulle kunna se ganska så bra ut, men med att slå upp något form av kombinationssågverk med där du tar hela trädet, där du sågar dina plank, du använder spånet för spånskivor, du använder massaveden till att göra OSB eller vad du nu vill, och sen så när du går in i hyvlingen så kan du hyvla lite extra, så får du lite träull i det också. Och det, troligtvis så kommer det finnas en marknad för det. Ja, det är nog inte bara troligtvis, utan det är nog ganska så. Ja.
Men, självklart tror jag att det finns en marknad. Ja, men då, är det, då kommer nästa fråga. Jag tog faktiskt med dig i artikeln i våras där. Det är ju om vi har investerat fast oss här i Sverige. Om de här bolagen nu, våra svenska skogsbolag, om de nu är i princip de enda som kommer åt råvaran och inte, ja, som skulle kunna investera i såna här nya anläggningar. Mm. Är de fastinvesterade i massabruken? Frågetecken. Så att det inte... Ja, och är det så illa till och med så att de sitter fast i en struktur trots att de inte har massabruk? Jag tänker om man tittar på sågverksinvesteringarna som planeras nu, tar det till exempel i södra Sverige, de stora grupperna där, Vida och Derome, som ju teorin skulle kunna bygga de här anläggningarna, konglomeraterna då, som har hela den här paletten med olika produkter. De har tillräckligt stora flöden, volymflöden och virkesflöden för att det skulle kunna vara möjligt. Då. Men det finns ju inga sådana planer som jag har sett än i alla fall, utan det är ju liksom bygga bort flaskhalsar i trävaruproduktionen. Det är där som investeringarna ligger. Mm. Justerverk och nya torkar och få upp liksom flödet och kanske någon mening att få mer hyvlat eller bättre hållfasthetssortering eller den typen av förädling då. Ja. Men massaveden är man inte inne och fingrar på. Nej, så är det. Och inte flisen heller, sågverksflisen heller. Nej. Sen måste det ju vara en otrolig liksom positiv situation att investera i pelletsproduktion för ett sågverk, de som inte har egen produktion. Det måste ju gå att räkna hem en sån snabbt idag med de pelletpriserna som är på gång. Ja, definitivt. För det sågspår som blir. Och det som man kan sälja till massabruket då, det måste det gå att räkna igen investeringar att göra pellets själv. Än att skicka det vidare till någon annan som gör pellets. Ja. Eller eldar vi ju värmeverk. Och titta lite med en bredare perspektiv så har du ju de skogsägarna som nu vill tjäna pengar. Vad ska man säga, med egen verksamhet, då har du en väldigt lågt hängande frukt i vedtillverkningen som har du ett vedpris idag som är brutalt. Det är exploderat fullständigt. Ja, så ta en funderare på det, du som är skogsägare. Det kan vara ganska intressant, för då kanske du börjar se på ett helt annat sätt värdet i din skog. Titta på vedpriset. Ja. Där har du alltså något hejdlöst bra betalt idag för att sälja ved. Ja. Och det... Nej, men någon som la upp en tråd om export av bränsleved, det är också intressant att man får väldigt dåligt betalt för barkborreskadad gran till exempel, samtidigt så betalar man skyhöga priser för ved i Europa. Ja. Hur kan man lösa det? Den affären. Exakt. Det är superspännande. Ja. Så det är det på det gungor och ju... karuseller som sagt. Det är det handlar om. Ja. Det är det. Nej, men jag tänkte på det här med spånet, det är jätteintressant, för det räcker att gå tillbaka ett år så var ju Sverige badade ju sågspån, så inget värde alls. Sågverken körde för fullt och biobränslemarknaden var ganska trött. Ja. Och alla hade spån överallt och man körde till värmeverken och försökte och elda så mycket man kunde. Och idag är det ju precis, det är ju hårdvaluta, va? Så det svänger snabbt. Ja, det svänger snabbt. Sen så tror jag man får ha i åtanke att det får inte bli, eller får bli, men man får ha det i åtanke att om till exempel pelletspriserna boomar något så fruktansvärt så att de går om sågade trävaror, så att sågverken gör... Ja. Täljer guld genom att sätta på sågblad för att gå från... Vad kan det vara? Jag vet inte. Och får leta upp de gamla ramsågbladen. Ja. Heter de någon millimeter grövre sågblad och så tjänar du 1 miljon extra i månaden. Så ska det inte bli egentligen om man tittar ur den bredare kontexten. Nej. Ofta brukar ju marknaden reglera sånt själv när den får hålla på, men man vet ju aldrig vad som händer heller. Nej, det kan bli lite knasigt inemellan. Men nu ska jag... Det är väl så. Men annars så brukar det regleras. Jag ska ut på... Dra vidare här nu, jag är ute på valturné och då gäller det inte hösten här utan jag ska faktiskt ut på havet och på valsafari. Det är något jag har sett fram emot, något otroligt. Ja. Jag hoppas att ha tur att få se någon. Det skulle vara otroligt häftigt att se en stor val alltså. Det är ju något magiskt över det. Ja, men det är väl, det får du säkert göra. Och där får du passa på att ta bilder och skicka sen. Ja, jag hoppas det. Det kan vara kul att se. Ja, jag ska göra det.
Får vi se. Men vi hörs nästa fredag, då är jag förhoppningsvis tillbaka hemma i Sverige i värmen. Tina upp lite. Ja, jag ska försöka att inte smälta bort, för här har vi värmebölja på E. Ja. Men det blir nog bra, det tror jag. Det blir en varm och skön helg i augusti för er som har möjlighet att komma ut och svalka er i sjön eller någonstans. Trevlig helg allihopa. Ha en bra helg. Ja. Hej då. Hej då.